Hej och välkommen till Bandjournalen, där du hittar det senaste, intressantaste och maffigaste som rör Kiss och deras vänner. Och ja, precis som förra veckan så är det späckat med nyheter. Och vi börjar med en personlig hälsning från en av de största hjältarna. Och vi ska kolla in vad Vinnie Vincent har för sig. Och även vad som händer på den svenska tribute-scenen. Men vi börjar med Bruce Kulick. Under veckan så meddelade Bruce via sina sociala kanaler att han har genomgått en akut hjärtoperation för att bland annat byta ut en hjärtklaff. Bruce lät hälsa från sjukhuset att ingreppet var mycket lyckat och att han tar återhämtningen ett steg i taget. Han riktar också ett särskilt tack till sin fru Lisa för hennes kärlek och stöd. Och från oss som minns hur Bruce storebror Bob tragiskt gick bort i hjärtproblem för ett par år sedan, så är det en enorm lättnad att Bruce nu fick hjälp i tid. Hela rockvärlden har slutit upp bakom honom och Gene Simmons har skickat en ovanligt varm hälsning öppet på X där han skriver, fritt översatt till svenska: kör hårt Bruce, med Lisa vid din sida klarar du precis vad som helst. Det hejar alla på dig och jag kan inte bärga mig tills du och Lisa svänger ihop en ny omgång med pannkakor till oss allihopa. En underbar och personlig detalj, och vi på Let Me Know-podden, vi skickar förstås våra varmaste hälsningar till Bruce att krya på sig, och det är fort. Sen så fortsätter vi med Kiss framtid i Las Vegas, och många har undrat varför bandet inte har bokat in sig på den enorma arenan The Sphere. Och Paul Stanley har gett ett tydligt svar i sociala medier. I The Sphere så är byggnaden stjärnan. Paul menar att Kiss är raka motsatsen. De vill vara i centrum för showen. Och det är därför som de bygger nu en egen teater med Pophouse. Gene Simmons har också lättat på förlåten kring flera Pophouse-projekt. Det här har han gjort i podcasten Three Sides of the Coin. Och utöver filmen som jag pratat om väldigt mycket, så nu har arbetsnamnet Kiss, så planeras det även för en tecknad tv-serie. Gene påpekar att det ordet eller titeln som sprids för serien Avatar är bara en tillfällig platshållare för själva showen. Ett bättre namn kommer. Och för er som planerar Vegas-resan den 13-15 november som vi pratade om förra veckan, så kan vi nu komma med lite uppdateringar. Vi har nu en ny affisch. Och det blir en riktig fest med bland annat Night Ranger, Bruce Kulick, Slaughter, Faster Pussycats, Keel och Quarantine. Kiss själva kör, som vi tidigare har meddelat, 2 avsminkade spelningar, men att det mest intressanta tror vi kommer att vara en stor officiell hyllning till framlidne Ace Frehley. Det ser ut att bli ett historiskt event det här. Och Vinnie Vincent, han har uttalat sig. I ett långt inlägg på sin egen Facebook-sida så försvarar han sin strategi att sälja distributionsrättigheterna för sitt kommande album för $2 miljoner. Vi tror att han är inspirerad av bandet Wu-Tang som gjorde en liknande historia och sålde sitt album för $2 miljoner till en affärsman. Vinnie menar att nedladdningar har förstört branschen och att han ger en känga till legacy bands som tvingas turnera för att överleva.
Men det mest intressanta är hans syn på The Kiss Story. Vinnie slår fast att hans korta era i Kiss bara, citat, skrapade på ytan, slutcitat, av bandets möjligheter. Han påminner också om att han och bandet, citat, hittade olja, slutcitat, när han återvände och var med i och skrev bland annat I Just Wanna till Revenge-plattan. Avslutningsvis bekräftar Vinnie att han återigen jobbar med Robert Fleischman som är originalsångaren för Vinnie Vincent Invasion. Det kommer alltså bli en spännande fortsättning som vanligt när det gäller Vinnie Vincent. Sen måste vi prata lite grann om hur rockmedia, eller framförallt den digitala rockmedian, fungerar i USA. Oftast så tar man helt enkelt och dammar av gammal skåpmat och sätter en ny sensationell klickrubrik för att sälja annonser. Och ett exempel av det här är Sammy Hagers härdsmälta på Madison Square Garden den 18 februari 1977, då han var förband till Kiss, en av 10 konserter som han skulle göra. Men inför en utsåld publik så buade man ut Hager direkt när han kom upp på scenen. Och det slutade med att han visade sina genitalier, krossade gitarrer och gick av scenen. Men faktum är att Sammy Hager själv släppte den här informationen i sin bok som kom för 15 år sedan som heter Red. Finns för övrigt som talbok för den som är sugen på det. Och på tal om gamla skatter som dyker upp igen, just nu så cirkulerar ett fantastiskt videoklipp på en väldigt ung Paul Caravallo med sitt band Flasher. Och det liksom ges ut som Newfound eller vad det nu är för någonting. Men i själva verket så har den här funnits på YouTube i 15 års tid. Och det som vi ser är en professionell video, en promovideo med 3 låtar. 2 med The Cars och en med The Knack. Och den är inspelad i slutet på 1979 och tanken är att ge bandet mera gigs. För under den här tiden så tjänade Eric eller Paul, som han hette på den tiden, hela $7 per kväll. Men jag tycker att vi tar en liten titt på den här, för det är kul att se på gammalt gött. Ja, kan ni tänka er, några månader senare så skickade han in ett orange band, kassettband med låtar, Kiss-låtar som han hade spelat in och skickade till bandet. Och the rest som man brukar säga, it's Kiss Story. Men från stora amerikanska scener till svenska scener. Det kommer bli en het Kiss-tribute-sommar. Det kan jag lova redan nu. 2 av de största tributebanden är ute på antingen turné eller på konsert. Dels så har vi våra vänner i Dressed to Thrill, där vi har David Fränberg som förgrundsfigur som Paul. Han har varit med flera gånger i podden och berättat både om
det och om Reggae Kiss och lite annat smått och gott. Men nu är det dags att ta fram kalendrarna för att de kommer vara i Stockholm helgen 31 juli till 1 augusti. Malmö 21 till 22 augusti. Göteborg 14 till 15 augusti och Karlstad 28 till 29 augusti. Kolla lokala listningar för exakta tider och datum. Det som kan vara intressant att känna till att de kommer inte att spela i Skellefteå på den tribute-turné som de är en del utav. Och för dig som vill kombinera rock med Östersjön så arrangeras rockkryssningen Tributes the Rock eller Tributes of Rock som en del kallar det för. Där är istället Dress to Kiss från Örebro som mönstrar på för att leverera 40 timmars rockövertygelse. Ja, inte själva då utan ihop med ett gäng andra band. Ja, vad har vi mer? Jo, herregud, Let Me Know-podden. Vi hade ett avsnitt som kom i fredags som hette Bakom strängarna och som är, ja, en brutal djupdykning i rockens heligaste graal, nämligen gitarrsolorna. Panelen dissekerar fram legendariska Kiss-solon. Vi pratar om Aids råa perfektion i Love Gun, Vinnes kaos i War Machine, Mark St. Johns speed-demo i I Had Enough, Bruce melodiska precision i Crazy Nights och slutligen Tommy Thayers moderna förvaltning i Hell or Hallelujah. Det blir där debatt om känsla kontra teknik och panelen kommer att kora en vinnare i kategorin luftgitarrfaktor. Det här, mina vänner, det var allt för idag från Bandjournalen. Men vi syns snart igen. Lev gött!